Yo, hur är läget allesammans? Välkomna ska ni vara till en ny video här på min YouTube-kanal. Hej! Säg välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag så ska vi kolla på en hemsida som heter The Useless Webs site. Nej, The Useless Web. Okej. Okay. Nice. Det här är en sida som några av mina kompisar i klassen alltid är på. En av mina, eller inte den här, jag vet inte fanken, det är någon annan sida tror jag. Men den här har de också varit på. Eller det kanske är den här, jag har ingen aning. De är inne på någon i alla fall. Så jag tänkte bara, men jag tar och kollar på den här. För jag brukar inte vara inne på den här och kolla. Och han snubben som alltid är och kollar på den här sidan, alltså det är konstiga grejer han kollar på. Alltså det. Men ja hörni, så det här är helt enkelt, det är liksom, det är the useless web. Det är en helt meningslös hemsida. Take me to another useless website. Och så klickar man på please. Och då kommer det här fram till exempel. Marry me with my money. Wow. Good talk. En till ja. Marry me with my money. Ja. Okej. Ja. Så, helt enkelt, så vi ska bara kolla vad de här har att erbjuda oss. Liksom, vem vet vad vi hittar? Vi kanske blir miljonär. Vi kollar. Snälla, kom igen, nå vettigt. Sell me some... Sell me something weird or confusing, please. Wait till you see the CTA digital pedestal stand for iPad 234 with roll holder. No. Vilken jävla genius som har gjort det här. Nej men alltså på riktigt. Tänk att ha den där framför toaletten liksom. Kan man kolla på vad man vill och så bara ta med toaletten. Alltså, vad till det? Kom och kolla på det här. Vad är det där? Kolla! Brå. Kolla vad amazing! Tänk att ha den här framför toaletten typ. Behöver man inte ta med mobilen? Har man en iPad där färdigt? Med toalettpapper? Och tänk att de säljer det här på Amazon. För endast $27. Ja, vi köper den. Nu hade jag den. Ska du köpa den? Nice. What the heck är det här? Okej, vi går till nästa. Fuck, jag måste höra så att det är någonting. Okej, okay, alltså holy shit, vad är det som händer? Vad är det här för jäkla hemsida på riktigt? Okej. Ej, fuck det där. Alltså, ni som har epilepsi, snälla. Hoppas att ni inte är här. Alltså, på riktigt. Holy shit, what the fuck? What the heck is going on, dude? Okej. Okay. Okej. Holy shit, legend som har gjort det där, på riktigt, legend. Wow, det där var amazing. Shower thoughts. Thoughts from the shower, usually stolen from shower thoughts. Food never really goes bad, something just eats it before you. I feel like I'm being an asshole when I properly use a semicolon in an email. If you kill a killer, the number of killers in the world remains the same. Yeah, that's pretty true. A flamethrower would... be a pretty good weapon if you had to fight Wookiees. Most people are more afraid of lava than of snow. But snow is way more likely to kill you than lava.
Åh, den här har jag faktiskt gjort. Min kompis visar den här och så bara smackar man. Han bara smackar allt man kan. Han bara nej, please. No! Okej, alltså epilepsi. Alltså jag måste sett någon jäkla epilepsivarning innan videon. Alltså på riktigt. Det här kan ju skapa epilepsi. Alltså. Ah, den här har också gjort tror jag. Eller? Det är typ en koala. Kom igen. Man börjar se att en koala nu. Ni ser mina damer här. En fucking koala. Alltså. Every day I'm hustling. En fucking hund. Fan vad söt. Okej hörni, jag tror att vi tar och avslutar dagens video där med den här hunden. Alltså kolla på den. Han chillar galet alltså. Men hörni, tack så jättemycket för att ni har kollat på dagens video. Om ni vill se mer sånt här där jag kollar typ in olika grejer eller någonting random på datan, lämna en kommentar. Gilla videon om ni tyckte om den. Så hörs vi i nästa video. Nästa video kommer bli en challenge troligtvis som kommer komma upp på måndag. Så tagga det. Tills dess hörni, får ni ha det bättre än bäst. Och så hörs vi i nästa video. Tack så jättemycket för all fin feedback på förra videon. Otroligt när jag startade på kanalen. Ni är underbara. Ha det bättre än bäst. Puss och kram. Hej då.